Så. Välkommen till del 50 Melodifestivalen 2024. Den här gången ska vi reagera på första bidragen. Och det är såklart Marcus och Martinius med låten Unforgettable. Melodi nummer ett. Text och musik. Linnea Deb, Jimmy Törnfeldt, Joy Deb och artisterna själva. Ja, Marcus själva. Nu heter Marcus. Nej, får du göra det? Ja, det vet vi i år eller... Min syster tyckte att deras förra låt var mest tråkig. Ja. För han har bara luft. Ja. Häftigt. Synkografin är mycket bättre än förra. Ja. Intressant med det också. Tjejernas kärlek är alltid gift. Ja, visst. De har otroligt fina röster. Mm. Jag är Johan med tvillingar. Ja. No. You don't care! Med techno och musik, jag ska se det. Ja. Get a ball, lite party songs. Yes. Ja, väldigt bra låt, väldigt så här häftigt med både kläderna, dansen. Det är som så här klack. Ja, jag var på väg. Häftig med rösten, dansen och låten var otroligt mycket så här. Väldigt bra, så med väldigt så här häftig stil tycker jag. Så då. Wow. Mm. Intressant låt, val från Marcus Martinius, en lite mer partymusik skulle jag säga mer. Av techno. Lite nästan dubstep, får lite på mig lite grann också. I alla fall så mycket bättre låt. Mycket bättre låtskrivning än den förra. Den förra låten var mest på att de säger bara att jag kan inte andas utan luft. No. Jag kan inte andas utan luft, Marcus. Jag kan inte andas utan luft! Ja, jag vet. Så typ såhär, man blir lite påmint där flera gånger. Det är som min syster sa till mig själv, att det blir lite såhär, texten var lite... No. Låten var bra, men texten känns lite mycket... I can breathe without air! Ja, det är ju... Men jag tyckte mer om den när det gäller melodin mer, tyckte jag. Mm. Den är lite mer... Dubstekno nästan skulle jag säga mig mer. Ja. Men annars är det en bra låt, så. Ja. Mm.